Men nu kommer vår sista låt. Är du med, filmkillen? Himla bra. Den heter... Det är en ganska ny låt också. Vi har inte kört så många gånger. Den finns inte inspelad. Det finns en klipp på YouTube. Kolla, kolla på det. Den heter High But No. Den handlar om snubbar på krogen som inte kan ta ett nej. Initiativ, arrangerat Jesper, tid att få komma hit. Fortsätt att vara bäst allihopa.